fördel med poptennis är att du kan spela på alla typer av underlag. Det här underlaget är ett konstgräs, en konstgräsmatta som är mediumsnabbt kan man säga. Vi har också möjlighet att spela på hardcourt, asfalt, bergoplatta. Så att det finns en mängder olika underlag som man kan spela poptennis på. Skulle vilja säga att bergoplattan är den som är kanske snabbast. Hardcourt och asfalt är långsammast och konstgräset här är någonstans mitt emellan.